Det fikk Richard Thaler. Han professor I beteendevetenskap og nasjonaløkonomi ved Chicago Universitetet I USA. I huvudsak så har han studerat människors psykologi när de fattar ekonomiska beslut. Han började redan I sin avhandling och studera människors villighet att betala för att få bättre hälsa. Och då upptäckte han att de var inte villiga att betala speciellt mycket för att få bättre hälsa, men de skulle ha väldigt mycket betalt om de skulle få sämre hälsa. Och det här är så han jobbar. Han tar reda på hur saker förhåller sig och sen så försöker han bygga en teori om det här. I det här fallet så var teorin att det finns en ägandeeffekt. Det som man äger har man ett speciellt kärt förhållande till och vill man absolut inte bli av med. Och det här kan låta förnuftigt, men ibland kan det leda till väldigt oförnuftigt beteende. Därför att man till exempel betalar dyra försäkringar då för små förluster. Dels har han gjort enkätundersökningar, frågat folk hur de ser på olika saker. Dels har han gjort laboratorieexperiment och under de senaste 20-25 åren så har han också gjort ett antal väldigt stora fältexperiment där man helt enkelt utsätter olika människor för olika möjligheter att välja, till exempel framtida pensioner eller så. Nej, det är väldigt viktigt I de här fältexperimenten för att de ska vara trovärdiga att deltagarna inte ska veta om att de är med. Så, eller rättare sagt, de vet ju förstås att de har fått de här valen att ta beslut om. Men de vet inte om att andra har fått andra val att välja mellan. Ja, den påverkar oss på många olika sätt. Han var nyss I Stockholm och talade om premiepensionssystemet här. Han har haft en roll att spela när det gäller organdonation exempelvis. Bör det vara så att människor ska vara I utgångspunkten organdonatorer och sen få välja att inte vara det? Eller ska man I utgångspunkten inte donera sina organ och sen få välja om man vill donera dem?